Hej och välkomna. Idag står vi här med Gebro Akpinar. Välkommen. Tack. Du kan få berätta lite om dig själv, vem du är. Gebro Akpinar heter jag och är 54 år, bor i Västerås. Och jobbar i det civila som enhetschef i Västerås stad. Och när det gäller fotboll så är jag här i egenskap av klubbchef för Örebro Syrianska IF. Mm. Hur kommer det sig att du är här? Hos Örebro Syrianska? Det var så här att valberedningen i Örebro Syrianska ställde en fråga till mig någon gång i november, slutet på november, början på december förra året. Och var lite nyfikna på vad jag kommer att göra nästa år, alltså 2020 då. Och jag sa då att just nu så har jag ingen uppdrag inom fotbollen överhuvudtaget, och på den vägen är det. Där, efter det så träffades vi ytterligare två gånger, och där någonstans så tog vi beslutet att jag ska ingå i Örebro Syrianska styrelse och försöka bidra med det erfarenhet jag har för att få det att fungera på ett bra sätt. Men du har alltså tidigare erfarenheter av fotbollen? Jag vågar påstå att jag har en hel del erfarenheter från fotbollen. Jag har varit med i en lång resa med Syrianska IF Carbonen i Västerås, där vi gjorde en fantastisk resa från division 7 upp till division 1. Och att göra den resan och med allt vad det innebar, med väldigt, väldigt små resurser, det är inte många som klarar av att göra det, tror jag. Mm. Och nu är du här i Örebro Syrianska. Och som de flesta vet så har Örebro Syrianska gått upp till division 1. Vad betyder det för klubben? Det är en milstolpe i föreningens historia naturligtvis. Det är det första gången någonsin som föreningen kommer att spela division 1. Det är Sveriges största sportslistet, Sveriges största syrianska förening. Det är ett fantastiskt arbete där många, många människor har lagt ner otroligt väldigt mycket jobb för att få lägga en grund och hamna där man har landat idag. Och jag har ju väldigt mycket folk som jag känner i Örebro, och jag kan bara nämna några av dem som förmodligen som jag vet har lagt ner väldigt, väldigt mycket arbete. Det är sånt som Josh Barsom, Slemo Celik, Jamalo, som alla kallar han för. Så att, och säkert många, många, många fler. Så jag tror att de ska nog ha en stor, stor eloge för allt god arbete de har gjort för föreningen. Plus naturligtvis alla som idag står upp och gör ett fantastiskt ideellt arbete för föreningen. Det är stort. För de som inte vet då, vad är det för skillnad liksom, rent konkret från division 2 upp till division 1? Oj, det är en jättestor skillnad. Jag tror att de som inte är insatta i fotbollsvärlden vet inte riktigt vad de pratar om. Det är, division 2 är lite mer regionalt, medan division 1 är större perspektiv där man möter, ena veckan kan man möta ett lag från Mellansverige för att veckan efter möta ett lag uppe i Kiruna eller Luleå eller Umeå eller vad det nu kan vara. Så att det, medialt är det mycket, mycket mer. Matcherna sänds på tv, man kan se matcherna live och såna här saker. Så fotbollsförbundet har mycket, mycket större fokus på föreningarna och tittar och skickar ut matchdelegater för att se att man gör det man ska göra, att man sköter sig och alltihopa. Så att, och att inte glömma naturligtvis att det finns betydligt, betydligt mycket duktigare fotbollsspelare i division 1 än vad det gör i division 2. Mm. På tal om spelare, hur ser det ut för nya truppen för säsongen? Har ni några nyförvärv? Vad ser planen ut för laget? Där har faktiskt inte jag varit med så där jättemycket, och jag har inte påverkat speciellt mycket, utan där har vår sportchef Barsan Cicek, som också är tränare för klubben, han tillsammans med övriga har gjort ett fantastiskt bra arbete och fått ihop en, som jag ser det idag, en jättebra spelartrupp med väldigt, väldigt bra kvalitet i truppen. Ett par nyförvärv från olika klubbar runt omkring här. Där många av dem sticker ut på och har spetsegenskaper ute på plan och som jag tror kommer att tillföra väldigt mycket Örebro Syrianska. Mm. Ni har alltså många nya
Ja, alltså det brukar normalt vara så att när man vinner en serie, men också faktiskt när man åker ur en serie, så brukar man behöva byta ut en 5-6 spelare. Går man upp en serie som i vårat fall nu, så brukar man vilja byta ut en 5-6 spelare och fylla på med 5-6 stycken som är lite, ett litet snäpp bättre. Och så, och likadant är det åt andra hållet. Om man skulle åka ur en serie, då brukar de bästa spelarna försvinna till andra klubbar istället, för då vill de ha de bästa spelarna man har. Så att det är helt i linje med så som det brukar vara. Det är en 5-6-7 spelare in och en 3-4-5 spelare ut, som det har varit. Men om vi ändå pratar framtid och så, jag vet att det är många som undrar om den nya arenan. Har du någonting att kommentera? Jag är ju som sagt var ny i styrelsen, så jag har inte så jättemycket information kring den nya arenan, mer än att vi kommer att ha ett möte här under nästa vecka och diskutera en hel del kring det. Och vad jag förstår och vad jag har fått information om från mina styrelsekollegor, det är att det är på gång, att man förbereder för fullt och att det ska ha påbörjat ett arbete kring det. Vi alla är medvetna om situationen idag med corona och allting. Hur skulle du säga att det har påverkat laget? Jag tror inte att det finns en individ på denna jordklot som inte har varit påverkad av covid-19. Det är vi allihopa på ett eller annat sätt. Och jag tror att alla vi känner någon eller några som har blivit drabbade på något sätt. Och vi är inte unika i det fallet inom Örebro Syrianska. Vi har också blivit drabbade på ett eller annat sätt. Vi har till och med haft spelare som har fått stanna hemma på grund utav det och alltihopa. Så att det är klart att det har påverkat. Och nu när seriespelet har kommit igång, så har vi inte fått ha publik på matcherna. Bara en sån sak, att spela inför tomma läktare, det är, som spelare så tror jag inte att det är så jäkla roligt. Tänk dig själv att få göra ett mål, springa mot publiken, vilja skrika ut sin glädje och allt vad det innebär, och så finns det ingen och få fira det där målet som gör att vi kanske tar 3 poäng. Så att det är klart att det har påverkat oss. Finns det några planer? Har myndigheterna gått ut med någonting än hur det kommer bli? Nej, det enda information vi har just nu från Folkhälsomyndigheten, det är att det får inte vara mer än 50 personer på vid arrangemang, och det är det vi håller oss till. Och den dag det kommer något nytt, och då tror jag att det kommer att komma ut och alla kommer att få reda på det. Ska vi se. Har du någonting som du vill lyfta upp idag? Det jag vill lyfta upp, det är att ni örebroare, jag säger ni örebroare, och det är för att jag själv inte bor här. Jag tänker att ni ska känna stolta över den klubb ni har. Ni ska slå för bröstet och säga wow, vilken förening vi har skapat tillsammans. Det är så att det är Sveriges äldsta syrianska förening faktiskt. Det är kanske inte så många som vet om det, men jag vet det. Men också att vi faktiskt, som jag nämnde tidigare, sportsligt är den just nu den största syrianska föreningen i Sverige. Vi har en bra akademi, jätteduktiga ungdomslag som kommer underifrån. Det är många människor engagerade. Och det ska vi vara stolta över. Vi ska bevara det och göra det ännu bättre till nästa säsong. Så att det finns mycket som är bra just nu. Sen finns det alltid viljor, och man vill göra saker och ting annorlunda på sätt och så. Men i det stora hela så är det stoltheten att känna att jag är en del av det brosilianska. Det tycker jag är viktigt. Tack så jättemycket för att du kom idag. För att vi fick intervjua dig. Tack ska du ha. Tack själv för att du fick komma hit. Yes, Mirza Turan, 22 år gammal, central mittfältare, är inne på mitt tredje år i Syrianska. Dilda Sadiskan, fyller 27 år, målvakt. Och jag gör min femte säsong totalt, 4 i rad i Syrianska. Jag heter Basil Gorgis, 35 år gammal. Mittback, spelat i Örebro Syrianska, totalt blir det 14 säsonger, nu 12 säsonger i sträck. Jag heter Stefan Hannason, spelat i Syrianska
sedan 2014. Det här blir min sjunde säsong. Jag heter Martin Alp, 24 år gammal. Anfallare och spelar i Syrianska. Det här blir fjärde året. Bland annat Amo Henne och alla lagkamrater och allt runt omkring. Det är lagsammanhållning. Det med Syrianska är sammanhållningen. Det känns som en stor familj och en väldigt varm gemenskap. Det bästa med Örebro Syrianska är väl lagsammanhållningen. Kemin vi har i truppen finns inte i många andra klubbar. Det bästa är sammanhållningen. Hela gruppen och både på plan och sen i omklädningsrummet också. Oj, fantastiskt. Jag var själv med så det var faktiskt en fantastisk känsla. Givetvis kändes det väldigt, väldigt skönt att gå upp i division 1. Vi har kämpat riktigt hårt för det. Så det var bara en lättnad som bara föll ner. Så det var väldigt skönt att ta steget upp i division 1. Oj, det är en svår känsla att beskriva, men det är en fantastisk känsla. Det var något vi jobbade hårt för under säsongen och det var skönt att vi lyckades med vårt mål. Magiskt. Vi har några stycken. Det är ganska skämtsamt omklädningsrum där vi har några roliga individer. Du har Elio som är rolig, du har Dildar, du har Basel. Du har, ja, men du har några stycken att välja på. Basel går ut. Elio. Dildar Chalishman. Elio. Jag skulle säga Elio och Ibbo kanske. David Murad. David. Ibbo är lite sen ibland. Rabi. Då får vi nog säga Basel, eller Adad också då, men han är tyvärr inte med oss just nu. Basel Gorgi. Jag säger mig själv då. Det är Basel Gorgi, det var allas storbror. Basel. Jag skulle säga alla i Syrianska är dåliga förlorare. Stefan Hansson. Sämsta förloraren kan det vara... Nej, det blir en del av kast där mellan Rabi och Linus Lamu. Basen Gorgi. Samma där Basen. Ibbo igen där. Navi Osman. Vi har inga målfester, så vi är fan inte. Bäst målfest. Det tror jag också är Ibbo när han gick fram så här till kameran. Ibbo. Hey,